Nu tänkte jag visa hur man gör chips i mikron. Och det man behöver då är olja, salt och beroende på vilken smak man vill ha, till exempel peppar eller vitlökspulver. Då ska du skära potatisen i smala bitar. Sen här de så här på ett bakplåtspapper. Och så här på salt. Och peppar med smak. Sen olja. Sen ska de in i mikron i ungefär 5 minuter. Sen blir de typ så här och jäkligt goda. Ibland kan det vara svårt att skala en vitlök. Men då kan du ha in den i mikron på 20 sekunder. Sen när du tar ut den kan den vara jäkligt varm. Men då är det bara att dra av skalet. Så många små tomater som du vill skära kan du göra mellan två plastlock. Och så skär du. Så. Ja, jag ska visa hur man separerar äggulan från äggvitan. Då tar man sin här petflaska. Och så trycker man åt den. Och så suger man in äggulan. Och så trycker man ut den. Tänkte jag visa hur man snabbt skalar med noll. Många brukar äta här uppe. Men då kan det bli mos och sånt. Men istället kan man ta här nere och så drar man bara av så här.